Hej! Nu är Emma i lärarrummet, personalrummet på Änges skola och väntar precis på att en av dem som ska få årets utvecklingsstipendium för ungdom ska komma hit. Och hon är nog helt ovetande om vad som ska hända här, men Emma är på plats och ska man se om hur dyker upp så småningom. Hej! Kom in. Du förstår det på det viset att man är utskickad av Krokoms kommun för att berätta en liten sak för dig. Det är nämligen så att du ska få ett av årets utvecklingsstipendium för ungdom i Krokoms kommun. På riktigt? På riktigt, grattis. Ja, men tack så mycket, vad kul. Här kommer du få ett diplom. Och blommor. Och blommor. Vad fint. Ja. Men jag ska också läsa kriterierna för det här utvecklingsstipendiet. Stipendiet ges till en person som utför något positivt för bygdens utveckling och som engagerar och inspirerar andra ungdomar samt ökar deras engagemang för föreningslivet. Stipendiet delas av två personer och personerna får vara högst 25 år. Prissumman är 10 000 och då får du hälften av det. Men. Ja. Så är det. Gud. Oj. Kul. Jag är alldeles chockad här. Ja, precis. Så här, vad gör de här? Vad gör de här med guldklips på skolan? Jag ska också läsa det som jag skrev då som är en motivering just till dig. Utvecklingsstipendium för ungdom 2021 tilldelas Norma Bergström. Redan under tonårstiden var Norma samhällsengagerad bland annat genom skolans elevråd men också i kommunens ideella ungdomskulturråd UK. Många är de timmar som Norma har spenderat för att förändra och förbättra både för kompisarna och eleverna i skolan men också bidra till en förbättrad fritid för ungdomarna i kommunen genom olika arrangemang med UK. Även efter studenten har hon fortsatt att stötta de yngre medlemmarna i UK och idag är hon även ideellt engagerad i arbetet med utvecklingen av Nelden. Norma är en förebild för många ungdomar i vår kommun. Med hjärta till bygden, stort engagemang, ett alltid glatt leende och positiv inställning inkluderar och omfamnar hon kommunens unga. Alla byar skulle ha en Norma. Så står det. Och stort grattis säger jag. Tack så jättemycket. Gud vad fint. Verkligen. Det här kommer jag leva på länge. Ja. Men berätta lite om ditt engagemang. Ja, UK då liksom. UK har jag varit med i sedan jag var kanske 12. Ja. Sedan jag gick här i Änge på skolan. Mm. Och vi har ju anordnat talangtävlingen Spotlight. Det är väl det största som de flesta känner igen. Sen är det ju en årlig avslutningsfest för alla nior i kommunen som UK står för. Och sen allt det här som vi gör bara i vardagen. Vi har ju anordnat bio i Krokom, musikkvällar och har åkt ut på fritidsgårdar och hängt med ungdomarna. Ja, precis. Så UK är ju otroligt viktigt för Krokoms kommun. Och jag är så glad att jag har fått vara med i UK. Och det verkar ju vara väldigt uppskattat av de som har nominerat dig till det priset. Och så i Nelden då, liksom du bor i Nelden. Ja. Vad är det liksom som ni gör där? Vad är du liksom engagerad precis. I där? Nu ska det byggas en ny skola i Nelden. Ja. Och sen har vi också, man ska göra en satsning på byn. Utemiljön framförallt. Ja, just det. Och där är jag engagerad och sitter med i den här gruppen. Mm. Som ska planera och bestämma där. Och då ska vi föra ungdomarnas talan, tanken. Ja. Så att vi har ju haft möten och träffar och ska se vad vi kan göra. Och jag är så glad att jag får vara med där också. Mm. För jag älskar verkligen Nelden. Jättebra. Mm. Men du verkar ju ha att göra. Ja.